El mave. Hvor sa? Bara låren eller? Ja. 326 kilo. Rammus the armadillo. Get him out! Rio. Klara. Färdiga. Kör! Det är bra ut! Jag gillar det! 19 blankt. Ja. Helt okej tid. Visa låren då, kom igen, visa låren. Pumpen. Fan, Alex stöd där, du måste stå för en jämförelse. Perfekt. Notera att den här mannen har alltså 50 armar och de där låren är som inte 50 lår. Som stora tjejers midjor.